Turbo Titans Go Force! Vänner, vi har blivit de automatiska mobilerna! Såklart! Det hemliga statliga forskningsexperimentet måste förena våra molekyler med T-bilen! Det är en dröm som slagit in! Titta när jag kör! Vroom, vroom, billjudet! Ja! Kolla in mitt grymma vapen! Jag visste inte att jag var så hungrig! Oj, jag har en asgrym röstning! Era bilkrafter är rätt schyssta, men jag har den bästa av alla! Till parkering! Kolla in svängradien! Åh, det är fantastiskt! Ja, det var det häftigaste. Oj, det börjar kännas varmt. Och nu när du säger det, känns det lite torrt. Vad är det som händer? Hörrni, vi är inga bilar längre. Nästa gång rinner ut mellan fingrarna. Det där hanterade vi ganska bra. Titans, high five! Yeah! Wow! Inuti den största superhjälten så bor det största superhjälteteamet. Organstatusrapport. Sajlungorna är stabila, Starhjärta. Beam-Raven är aktiverad. Oh yeah! Bistblåsan nästan full. Blindtarmen Robin funktionerar, tror jag. Även som ett superorgan har Robin inga krafter. Inkommande! Minimal skada åsamkad. Skämt att du har sina superhud, Joe! Superorgan, aktivera! Initiera acceleration av pulsen!